Ja, det heter det som gäller djur och folk och växtlighet, sammanhanget dem emellan. Ekologi! Det som gör i motorn susen och det som åstadkommer att man har ork till tusen. Energi! Det kan tyckas som ett under att man kan få ljus ut av vattenfallets dunder. Elektricitet! Som om jag inte skulle kunna så enkla saker, jag bara frågar. Kom och skriv mig det på näsan. Kom och skriv mig det på näsan. Kom och skriv mig det på näsan. Den som vågar. Ja.